Robotuppskjutningen skulle ha varit finalen på gårdagens nationella firande av landsfadern Kim Il-sungs födelse. Men någonting tycks ha gått fel. Under gårdagens maktuppvisning i Pyongyang visade Nordkorea upp flera nya robottyper som regimen hävdar kan nå så långt som till USA. Bukhani öje, 열병식에서 각가지 공격용 미사일을 내보이고 오늘 탄도미사일 발사를 감행한 것은 전 세계를 상대로 한 위협 시위이며 Vilken typ av robot som testades i natt är ännu oklart. Nordkorea anses ännu inte ha tillverkat kärnladdningar som kan monteras på en robot, men det anses bara vara en tidsfråga innan landet behärskar den tekniken. Nordkorea har hittills lekt katt och råtta med omvärlden och vare sig förhandlingsförsök eller sanktioner har kunnat påverka det fattiga landet att ge upp sitt kärnvapenprogram. Nordkorea anses vara det land i världen som lägger störst andel av sin BNP på försvaret.